Ja, nå befinner vi oss på verdens første, i hvert fall Nordens første elbåtutstilling. Ja. Og du har vært initiativtaker i dette. Fortell litt om hvordan det kom i gang. Ja, men jag är museichef på Sjösundska och vi har ju som ett uppdrag att visa på hållbarhet och historia som en kombination. Och personligen så köpte jag en liten motorbåt i höstas och tänkte, jag vill nog ha en elmotor. Och då tyckte jag den här branschen var lite oöverskådlig, det var svårt att hitta. Så jag sa till mina kollegor att ja, men, vi gör en elbåtsmässa. Vi har platsen tillsammans med Djurgårdsförvaltningen och så bjuder vi in alla de aktörer som är. Och så visar vi dessutom vår egen elutombordare från samlingarna som är från 1890-talet. Och det är det som är det roliga. Och då tänkte jag att ja, men vi bjuder in folk, man får komma och titta. Man ser liksom, så du ser, det traditionella sättet med modern framdrivning. Allra senaste då, bärplansbåt som jag kallar den, med en foilande båt. Och så bjuder vi in folk att se liksom, vad finns det? För det ligger också i Sjösundska museets varumärke det här med fritidsbåtar. Att liksom berätta om fritidsbåtslivet och folkrörelserna kring detta. Så vi tycker det här passar utmärkt. Och hur många utställare är det här? Ungefär 30. Varav några då också har båtar i sjön där man kan prova åka. Ja. Mm. Och du menar att detta är framtiden för båtlivet? Det här är nog en av framtiden för båtlivet. Ja. Jag tror att de här klassiska fossila bränslena måste vi ersätta. Och det kommer istället komma nya bränslen. Men det är ju en så stor bransch och det är väldigt effektiva motorer. Men då tror jag också att det här just med el är någonting som vi måste titta på mer. Och så sprida till fler att det finns. Jag tror att det är lite okänt. Tack. Tack. Ja, det ser man ju på den här också.